Jag är mamma också. Feta flickor, nya sexidealet. Och så proffstyckarpanelen, Sveriges mesta tyckare. Veckans sista svart eller vit blir nog lite av tjejernas afton. Ja, just det. Och speciellt de som gör det lite kraftigare slaget. Det har ju blivit högsta mode nu för tiden. Säger en del. Ja, om det är mode så är jag väldigt omodern. Som äter som en häst, ser ut som en planka. Och det är lite jobbigt om man drömmer liksom om de här kurviga formerna och ja, du vet. Ja, det är många som känner så. Och du minns säkert det här blonda, mulliga bombnedslaget. Anna Nicole Smith. Hon fick igång hormonerna på de svenska männen. Och det gick så långt att företaget som gjorde den här reklamkampanjen fick dela ut tusentals affischer till trånande män. Aldrig har så många män älskat så mycket kvinna. Ja, det vet man ju. Tycker du att det här är vackra kvinnor? Nej, det tycker jag inte faktiskt. Det tycker jag inte. Skulle du kunna tänka dig vara ihop med någon av dem? Nej, det skulle jag inte heller. Om jag ska vara helt ärlig. Det är ingen fel på dem. De är lite mulliga. Det ska de vara. Tjejerna ska vara så. Vad säger du? Jag tycker inte de är mulliga. Jag tycker de är feta. Är de för stora? Ja. Tycker du att de är vackra? Tjejer ska vara lite mulliga. Ja, för tusan. Det där ser jättefin ut. Jag tycker att det är bra att vi har ett mulligt mode ur hälsosynpunkt. Men ur estetisk synpunkt så tycker jag inte att det är bra, nej. Det har varit, så länge jag har letat och sett modeller, för mycket det här med att folk ska vara riktigt, riktigt smala. Många modeller ser bra ut på bilder, men jag tycker det saknas. Jag vill ha mer kvinnlighet i bilderna. Skulle du kunna tänka dig vara ihop med någon av dem? Ja, det är, varför inte? Alldeles nyss sa du nej. Ger han upp och trasslar in mig runt mig? Ja, så illa var det faktiskt. Han ljög. Välkomna, Hanna Widell. Och välkommen, Cecilia Haupt. Och så välkommen Anneli Ekberg. Alla tre har varit, eller är, verksamma som modeller. Och när jag var ute och gjorde den här enkäten på stan så fick vi olika uppfattningar. Vad tycker ni själva? Tycker ni att det är vackert med lite övervikt? Det är väl lika vackert som att vara smal eller som att vara vad som helst tycker jag. Och det tycker jag är viktigt att man får fram det. Men ja, skönhet är charm, ja, skönhet är personlighet. Skönheten sitter inte i fettet. Om någon anställer mig för att jag är fet, tjock, smal, då blir jag ledsen. Jag vill att någon ska anställa mig för att jag är jag, för att jag har någonting extra att ge. Och sen sitter ju skönhet i personligheten alltid. Mm. Fast mycket, jag tänkte inte mest på anställning. Jag tänkte vad man själv tycker är vackert. Och om ni ser en kille till exempel, hur vill ni ha era killar? Charmig, snäll, söt i allmänhet. Jag är så avtrubbad av all den här skönheten för jag jobbar med så otroligt mycket vackra människor. Så att, jag vet inte. Det är så, jag blir glad och blir väldigt attraherad när jag träffar någon som kan ge något mer än så. När det finns en baksida där också. När man tänker så här, nej men gud, vänta här. Han är kul, han är rolig, han är smart. Och jag tycker att den blandningen med att visst första uttrycket är att man tycker att någon är snygg eller ful eller vad man nu tycker. Så det är det man går efter. Utesluter det ena eller andra? Hoppningsvis inte. Med riktig tur så klickar allt. Yeah. Men det är det som är poängen lite grann. Att skönhet sitter ju i betraktarens ögon och det finns lika många vackra människor som det finns människor som har åsikter. Det är väl sen lite ni, bör, det sen ni börjar jobba som modeller.
Märker ni någon skillnad på hur killar reagerar på det? Blir de, tycker de att ni är ballare sen dess? Eller? Nej, jag har alltid varit ball. Ja, men har attraktionskraften ökat? Bara för att man är fotomodell menar du? Bara för, vad är du som sa? För att? För att, man, för att jag skulle vara fotomodell. Att, ja, det är väl sådär att, att vara fotomodell är ett godkännande att man är snygg. Mm. Men däremot så är det fler tjejer som reagerar på att man är fotomodell än vad killar gör. För att de är inte lika intresserade av det. Hon läser inte veckor och vän så himla mycket heller. Mm. Ursäkta? Hon läser inte veckor och vän till den stora milda grad som tonårstjejer idag gör heller. Men när jag växte upp så kunde man höra killar med stolthet säga att deras tjej var fotomodell. Det var samma tjej som varit ihop i flera år innan dess. Var hon inte fotomodell i början? Och sen blir de stolta när hon har blivit fotomodell. Jo, och det, andra det, killar det tycker att hon är häftig. Det handlar hela tiden om det godkännandet. Jag är fotomodell, jag är snygg. Och det är därför jag tror att så otroligt många tjejer vill bli fotomodeller i tonåren. Och det är en dröm ända från att man är väldigt liten att man vill bli fotomodell. För att det är så himla viktigt att vara snygg. Och hela vårt samhälle är uppbyggt på det. Och det börjar redan när man är väldigt tidig ålder. Att man ska duga, att man får vara med. Och det handlar om att man har de rätta grejerna, det rätta utseendet och så vidare. Och därför tror jag att det är viktigt och det är bra att vara fotomodell för att man får det godkännande. Du jobbar ju på veckor och vidare. Jag håller inte med. Faktiskt inte. Nej, jag tycker det viktigaste är att man har den rätta personligheten, den rätta stilen. Jo, jo, men för alla andra. Grundtrygghet. Men vad är den rätta stilen och den rätta personligheten? Ja, förut var de rätta kilorna, nu är den rätta med stilen. Med rätta kilot. Ja, inte det också? Nej, men det handlar om grundtrygghet mycket. Att man vågar liksom, okej, jag kanske väger några kilo för mycket. Men jag kanske är några kilo en charm för ett trevligt. Vad är några kilo för mycket i så fall? Personligheten. Du jobbar på Veckorevyn. Varför har ni satt igång med de här tävlingarna där man väljer fram vackraste, mulliga fotomodell och så? För att vi fick... Jag började som Veckorevyns mulliga modell för ungefär 4 år sedan. Och vi fick jättestor respons. Och upptäckte att när jag hade blivit överexponerad i tidningen att det inte fanns några andra mulliga tjejer som vi visste fanns. Därför sökte vi efter andra mulliga tjejer som också... och vara med. Och vi tyckte att det var intressant eftersom vi fick sån stor respons. Säljer mulliga modeller? Jajamän. Säljer de kläder? Eller säljer de bara lösnummer för er? De säljer nog både och. Det handlar hela tiden om identifikation. Och därmed, alla mulliga tjejer köper de kläderna som de ser mulliga tjejer i. Däremot så tänker man säga, okej, den här tröjan kanske inte jag kan ha för att den slutar under tuttarna eller var den slutar. För att jag har den här kanske lite extra bilringen. Däremot är det en mulliga tjej som man ser den på så tycker man att det är okej att också ha den på. Eftersom det är viktigt att vara som andra. Martina Bonniers från Damernas Värld. Ni brukar inte ha mulliga modeller i er tidning. Är ni gammaldags? Nej, men vi är väl en modetidning mer än vad Veckorevyn är. Så det finns en motsats mellan att vara mullig och vara modeinriktad? Nej, men det finns ju kläder i en provstorlek som man har att jobba med. Och det skulle inte gå att ändra på heller. Därför eller? Att det skulle inte fabrikanterna kunna göra. Det är dyrt för dem att göra upp provstorlekar. Ja, men självklart skulle de kunna göra en storlek 44. Alltså. Men däremot så finns inte den förfrågan och marknaden är inte så stor. Nej. Det är det handlar om. Däremot så tycker jag att man ska jobba på att bli större. Så har vi större modeller så kräver vi av leverantörerna att göra större storlekar. Och då vill jag inte bara säga, jag vill säga en sak nämligen nu. Jag vill säga att vadå mullig, vadå smal, massor med tjejer kommer till mig, kompisar till mig och andra också och säger jag är kort, jag är lite ful, skulle jag kunna bli modell? Varför kan inte jag få vara med i en tidning när du får vara med? Varför får bara de smala eller de tjocka vara med? Varför inte få mellanstorlekarna och alla vara med? Men där var det där viktiga. Men sådär sa man ju musikbranschen för 15 år sedan. Alla kan spela och det var jävla oväsen alltså. Ja, men det kanske det handlar om. Och då är frågan, vad vill man ha? Ja, men det var ingen som köpte skivorna. Nej, det är det som är frågan. Vad vill folk ha? Vill de ha de smala eller? Ja, men då finns det mycket vackra människor som är normala viktmässigt. Bara liksom medelsvänner. Om man beskrivningen kort och ful så är det väl svårt att säga att de är... Men man måste se skillnad på att vara snygg och att vara fotomodell snygg. För att det är så oerhört olika. Man kan ha ett ansikte som är lätt att sminka upp. Däremot kan man vara jättevacker, men kanske inte blir lika bra på bild. Så att det handlar mycket om sådana tekniska saker, om man är fotogen eller inte. Hanna, er tidning har
Ja, säkert. Vartannat nummer. Bantningstips. Aldrig. Rymd. Ni har haft det tidigare. Nej. På den tiden jag läste hade ni det. Ja, tidigare. Ja, men har ni slutat med från det med att Amelia Damo började arbeta på vår tidning så tog hon bort allt vad bantning och sånt hette. Däremot så har vi så här, träna din kropp eftersom det är viktigt att hålla sig i form och av hälsoskäl och sådana saker så har vi det. Men det vi finns... använder aldrig ordet banta. Men även om det finns bantningstips så vad gör det? För det hela handlar ju om att varje människa måste trivas med den som varje individ är. Och sen så har ju alla sin egen, sitt eget mått. Jag kan också bli för tjock enligt mina mått mätt. Så jag kan också behöva banta. Mm. Banta är inget skällsord bara för att man, det handlar om att man ska trivas med sig själv. Det håller jag med. Det kan ju gå hand i hand. Du har jobbat på Veckorevyn. Hur reagerade du på den här trenden, om man ska kalla det så, med mulliga modeller? Nej, men det är en kul grej för Veckorevyn och bra för deras läsare. Men i branschen, jag menar i stora hela, så finns det ju inga arbetstillfällen så att man kan livnära sig på att vara mullig modell. Det gör det ju inte. Det är ju inte drömmen eller att livnära sig som modell. Det är ju ingen dröm som någon av oss har, det kan jag säga. Jag skulle vilja ställa dig en fråga till här, Martina. De flesta killar jag känner, de reagerar på att många modeller är så plattbystade, de har inte speciellt mycket höfter och sådär. Det, och många killar gillar det. Varför ser det ut så? Det går ju upp och ner. Jag menar, modeller nu letar man ju efter tjejer som är mer kvinnliga, som har både lite mer byst och höfter och midja och så. Det där platta, taniga har ju försvunnit. Det går ju upp och ner i trender hela tiden. Dessutom finns det ju mycket större variation på modeller idag än vad det gjorde för kanske 20 år sedan. Det är en sak till också, för att lägga till en grej. Självklart. Modeller jobbar ju, vi lever i tre dimensioner, modeller jobbar i två dimensioner. Om man jobbar till exempel i tv, på film eller på bild, då har man bara två dimensioner. Alla människor ser mycket tjockare ut på tv, film och på bild än vad de gör i verkliga livet. Och det gör att man måste ha människor som är smalare på bild för att de ska se normala ut. Och det kan också vara en förklaring till att modeller överlag är ofta smalare. Jo, men om de är så smala så att när de kommer ut ur bild fortfarande ser jättesmala ut för mig. Ja, men det är som Martina säger, nu hänger inte du med. Det är faktiskt ganska omodernt. Det var inne för 3-4 år sedan. Liksom. Det är ganska kört nu. Så att, nu är det ganska glamorösa modeller, mycket kurvor som gäller. Det är bara trend. Du satt och skakade på huvudet tidigare när Hanna pratade. Vad var det ja, jag blir lite trött på det. För första tycker jag fotomodeller idag överlag i samhället är överskattade. De är ingenting annat än levande klähängare. Det ska man ha klart för sig. Det är inget idealyrke att ha, tycker jag. Alla fotomodeller jag känner blir tokiga efter ett tag. Därför att de får aldrig uttrycka sig och aldrig prata eller sjunga eller göra någonting. De ska bara stå framför en kamera och le. Det är ett så otroligt korkat yrke. Och därför tycker jag att debatter och diskussioner om fotomodeller är någon slags kvasidebatter. Det är ganska ointressant. Jag tycker att det är ganska... Jag håller med i alla fall, det är 100%. Just fotomodeller är väldigt ointressant att diskutera. Men däremot så tycker jag att det är jätteintressant att diskutera vad idealet är och varför. Mm. Men, och jag tycker att det är viktigt att det ska finnas modeller för alla människor. Men fotomodeller... Annette Kullenberg, tycker du att det är intressant att vi ska diskutera idealen, utseidealen och varför? Jag tycker jag skisserar en film med de här harmoniska småbarnsmammorna som klarar allt. Och jag vill gärna att ni ska vara med också. Så som representanter för svenska, fylliga, vackra, glada, framgångsrika, verbala den svenska kvinnor. Modellen, den svenska. Därför att uppriktigt sagt, jag har bott i Europa och sådana fantastiska kvinnor som finns i Sverige. Det är, alltså, jag hävdar ju då att Sverige är otroligt exotiskt. Jag måste ju säga att min egen tidning, Aftonbladet, har faktiskt haft ett otal Expressen, reportage. Expressen. Ja, Ulf, vi har känt oss så nedtryckta av alla de här andra. Vi tyckte det var för mycket om Veckorevyn. Ja, vi tyckte det. Men vi har faktiskt haft också om mulliga kvinnor. Jag tycker, jag vill säga en sak till, att jag älskar ordet mullig. Visst är det härligt, det låter som bulla. Det låter snällt, det låter varmt, ja, det låter gott. Lite, just det. En observation här som jag måste göra. Det viktigaste med modet har ju ingen nämnt. Det är naturligtvis att och ingen av er har korta kjolar. Det betyder att aktiebörsen kommer att gå ner. Det är en 20 år gammal drabbel som inte gäller längre. Jag är så trött visst på att göra sånt där. Nej, det finns inga moden i kjollängder och sånt längre. Det är över för länge sedan. Du har inte varit i Paris idag på morgonen som jag har.
Ja, men kjollängder finns av alla möjliga varianter. Det finns inte sådana moden. 98% korta kjolar. Ja, men det är lite varmare. Det kan ju bero på att det är februari i Paris, där det är varje år. Jo, men Enoch Sahre, han spår i abborre, så att han får ju rätt ofta. En annan viktig sak är att svenska tjejerna är inte snyggast längre. Det är numera de franska och brasilianska. Ja, men det har skett en oerhörd förändring. Det är underbart. Om du jämför mulliga kvinnor i hela världen, då kan du väl ändå hålla med att de mulliga svenska är snyggast. München. Flickorna ligger väldigt bra till. Bra, tack ska du ha. Tack. Ulf, nu måste jag stänga av dig lite en sekund. Men det är underbart för att du ska tycka och tänka. Det tycker vi om. Det är därför du är här. Men vi har text-tv-reaktioner också. Och där har man sagt så här, bland annat. Jag är så himla trött på alla dessa ideal som vi tjejer måste leva upp till. Det säger Maria. Och det ska vara något rejält att hålla i när Oskar går, säger en Michelin-lover. Det är du. Vad tycker du själv då? Ja, jag tycker att det är bra att tjejer får komma ut i sin skönhet om de är lite större. Skitsnack. Nej, du, det är inte skitsnack. Nej. Jag tycker det. Vad håller du med handen? Ja, för att det känns så skönt att hålla i en tandpetare när Oskar går. Okej, där fick man. Ja. Nu ska vi utnyttja vår lilla åsiktspanel här lite grann. Och det är så här att vi ska kasta ut ett ämne. Ordet är fritt. Och när vi tycker att ämnet är färdigdiskuterat, då ljuder gonggongen. Jag har ingen aning om hur den låter, så att antingen blir vi rädda allihopa när det låter någonting. Okej, då undrar jag följande. Är Melodifestivalen kultur eller trams? Den är kultur, naturligtvis. Den intresserar väldigt många människor och ibland kommer det fram högklassig musik. Kultur jag kan inte säga att det är trams. Kultur nej, trams det är för enkelt. Men vad är kultur då? Kan man bestämt säga att det här eller det är kultur och det där är inte kultur? Vad tycker du som håller på med annan sorts kultur? Ja, jag tycker det är väldigt svårt att sätta gränserna för vad som är kultur. Det är väl för vad som i det samhället i det ögonblicket uppfattas men som kultur. Men är inte kultur ett statusuttryck då? Ja, då blir det ju viktigt det vad man uppfattar som kultur. Ja, men det är precis samma sak som vad är konst? Man okay. frågar vad är konst? Nu talar vi om Melodifestivalen. En person som ser det tycker att det är konst. Då är det konst. Mm. Kan det inte vara på samma sätt med Melodifestivalen då? Om de som gör den och de som ser på den tycker att det är kultur. Men vad tycker kultur. Du? Alexander Bard, har du någon gång suktat efter att få vara med i Melodifestivalen? Jag har varit med och vunnit den också. Och vad tyckte du då? Ja, det var rätt kul att åka till Lausanne i Schweiz. Men då upptäckte jag också vilken kvasihändelse det var. Att det inte betydde någonting i den internationella musikbranschen. Vi bara titta på när Carola gick och vann. Var det i Rom eller någonting när Carola vann. Och det pratades om internationell karriär. Och sen hände absolut ingenting. Melodifestivalen är en stor kvasiföreteelse. Den betyder en del för en del dansband i Sverige. Tycker jag är rätt okej. Trodde du det skulle liksom skjutsa din karriär? Nej. Jag tyckte bara det var en kul grej. Vi skrev en låt och den råkade komma med. Och sen vann den här svenska uttagningen. Och det var ju lite skojigt. Men... Ulf, du som sitter in the middle of... Just där gick tiden ut. Erik Hörstadius, ska vi obligatorisk AIDS-test för invandrare? Mikrofon. Nej, det ska vi inte ha. Ulf Nilsson, tack för det svaret. Nej, men det är bra. Anledningen varför jag ställer frågan är ju det att en av de stora ökningarna utav AIDS-fall i Sverige, det är ju att invandrare kommer in som har AIDS ifrån länder de kommer ifrån. Och en sen då? Du säger... Ursäkta? En sen då? För det första måste man inte... Betyder det att vi slänga ut dem i landet då? Nej, det sa jag inte. Alltså, vad är poängen med AIDS-testen? Poängen måste ju vara att människor som kommer till Sverige har AIDS ska vi slänga ut i sådana fall. Annars är ju ingen poäng med att göra tester. Nej, det måste det inte vara. Nej, men då finns ingen poäng med AIDS-testa innan. Det är klart, det kan ju finnas en annan poäng att de ställs under kontroll då. Eller de upplyser som att de har den här. Men det där är det konstiga svenska att vi tror vi kan kontrollera saker. AIDS kan man ju inte kontrollera. Det är, antingen får folk AIDS eller också får jo, men om man faktiskt... Så länge vi inte har något botemedel kan vi inte göra någonting åt det. Man kan i alla hälsa motarbeta det och man måste motarbeta det. Inte nödvändigtvis test vid gränsen, det är inte jag heller för. Men det är klart att upplysning. Till de som kommer, till de kommer i kontakt med. Det låter träligt men det är det enda sättet. Intressant blir ju när man om man upptäcker då att människor från de här länderna är HIV-smittade i väldigt hög grad. Där gör gånggången. Nästa ämne, då riktar jag det till Annette Kullenberg. Var det rätt att Olle Westberg sparkade som chefredaktör? Jag har ingen uppfattning om det. Och väldigt vad ni är snälla idag. Ulf Nilsson, vad tycker du? Jag tycker det var rätt.
Är det någon som tycker något annat? Det var fel. Jag tror att det är svårt att bedöma om han var bra eller inte. Men däremot så att Expressens chefredaktörsstol har blivit så här katapultstol nu. Att vem vågar sätta sig där igen? Jag tror det skapar en osäkerhet på tidningen. Det är alltså att formerna för detta var idiotiska. Styrelsen agerade inte alls på ett bra sätt. Dock var det väldigt nödvändigt att det skedde. Därför att det som kanske inte har kommit fram så bra var att Westberg hade framförallt förlorat redaktionens förtroende. Inte bara styrelsen utan vårt. Har du någonsin kunnat sätta dig på den? Bra fråga, slippa svara på. Anna Maria, vad tycker du om Nelson? Ylva Maria. Ylva Maria, vad tycker du om Nelson? Jag vet inte, jag känner inte Nelson. Jag får vara allvarlig. Jag tycker att det var faktiskt en kvasihändelse det också. Jag tycker det är upprörande att man lägger ner så mycket möda på att följa en stackars noshörningsunge. Vilken Nelson tror du menar? Nej, det var konstigt moraliserande. Det var konstigt moraliserande. Och vi menar Mandela. Om nu folk diggar den här noshörningen så är vad ska du säga? Det är Mandela vi talar om. Det är Nelson Mandela. Nej, jag pratar om Nelson. Jag undrar noshörningen alltså. Jag undrar mest om Nelson blev AIDS-testad när han kom till Sverige från en invandrare från Afrika. Han är herpes-testad numera i alla fall. Nej, han är död numera. Ja, det är vem är Nelson Mandela som ni pratar om? Nej, Nelson, noshörning. Okej, Nelson Mandela. Vi går vidare. Jag tycker en gång ljuder den då. Ja, fackpamparna. Är det rätt att de har så höga löner? Ja, självklart. Eller har de höga löner? Ja, alltså, däremot så ska alla såna avtal ska ju vara synliga för medlemmarna. Men att en ordförande för ett fackförbund som kanske har hundratusentals medlemmar ska ha en gigantisk lön, det är ju alldeles uppenbart. Men hur gigantisk? Var går taket? Bestämmer vi medlemmar i facket? Får vi dem det kan vara 2 miljoner. Men många gnäller ju att deras representant... Men då får de avskeda sina pampar och ta någon som tar mindre betalt som bosta i sådana fall. Är du med i något fack? Nej, det är jag faktiskt inte. Jag tycker inte Musikerförbundet är något bra fack, så därför inte jag menar. Ulf Nilsson, vad tycker du om det då? Om facket, jag är inte heller med. Journalistförbundet är den sämsta fackföreningen som finns. De ska naturligtvis ha realistiska löner. Det är självklart, de har ju ett stort, jävligt svåra jobb, mycket stort förtroende. Det ska avgöras i förhandlingar och helst öppet. Naturligtvis ska det vara öppet. Naturligtvis ska man veta vilka fallskärmsavtal som finns och så vidare. Så att de som slipper, som i det här sista fallet, skvallrar på varandra för att komma åt varandra. För det är ju det som har hänt. Men en stor skillnad när det gäller Lars-Erik Hellman och en vanlig direktör i privata näringslivet, det är ju att när det upptäcks att han möjligen har för mycket betalt så går han direkt ut och säger detta ska omförhandlas, allt ska omförhandlas, jag är beredd att ta en säng. Och det är synd att vi är så rädda. Nej, och förvarnade. Nej, men jag säger att det är en skillnad, sa jag bara, mellan varför är det inte mer Journalistförbundet? Kan jag värva dig? Kan du verkligen inte. Därför att det är ett dåligt förbund. Innan gången går så... ledsen Erik, ledsen. Men du ska få en fråga att svara på i alla fall. Ska England få arrangera fotbolls-EM? Ja. De hade problem med en bortamatch där, men de har kontrollerat fansen på hemmaplan i alla fall. Det är inte dags att fimpa dem. Ja, jag är i alla fall jätteimponerad. Man kan säga vad som helst och det är åsikter som svävar i luften hela tiden. Slutkommentar bara, den här möjliga modelldiskussionen, kan vi inte ta bort det här att skönheten ligger i betraktarens öga. Det finns någonting objektivt med skönhet. Det är inte så att det bara beror på att vilket humör man är på. Nej, det finns vackra människor och fula människor. Det beror på vilket samhälle man lever i, vid vilken tidpunkt. Idealen varierar. De är flytande. Det finns inga fattiga. Det finns inget absolut vackert. Jo, men i den här tiden. I denna, ja, det där är i och för sig kultur, tveksamt. Det finns inget som inte är kultur. Allt kan vara vad som helst. Det är bara föränderligt. De pratar inte med dig. Du umgås inte med dem, utan du bara väljer så här. Åh, en vacker människa. Åh! Nej, det har jag inte och sagt. Sen pratar inte du med den. Det låter som du säger så exakt. Nej, jag säger att det finns skönhet. Det finns andra viktiga värden. Charm och intelligens och generositet. Har inte det med skönhet att göra? Det hela tiden. Nej, men jag talar om skönhet. Är skönhet? Ja, jag säger att skönhet är en sak och det andra ni talar om, det är inre kvalitet. Skönheten sitter på utsidan. Det är ingen jävla inre grej. Intelligensen syns den genom en tidningsbild. Ja, men tyvärr är det så. Man kan väl inte se charm och intelligens på ett foto heller? Vad är det för dumheter? Men skönheten sitter inte i ett foto. Det är det den gör. Det gör om det är modell. Om det är modell ska det se bra ut på en bild. Mulliga eller inte mulliga modeller, de ska bara visa kläder. Så att det är bara en klädhängare. Det är inget annat än en klädhängare.
Hur som helst, ni har varit åsiktsproffs, eller vad man ska kalla för, med den äran. En fantastisk tillgång för nationen, verkligen, måste jag säga. Och sen måste jag naturligtvis säga att ni där hemma får naturligtvis också tycka till om både det ena och andra av våra program och om allt som händer i världen. Och då kan ni göra det via text-tv naturligtvis och även vår e-mailadress som vi inte är så lite sålt över. Om ni nu hittar in till internet, jag har aldrig lyckats. Ja, och på tisdag så kommer ni få möta en kvinnlig professor som inte bara kan säga vilken stad du kommer ifrån utan dessutom vilken stadsdel du kommer ifrån. Och så ska ni också få möta världsstjärnan Michael Ruff som ratade Michael Jackson. Alltså i svart eller vitt på tisdag 10:15. Då ses vi. Hej. Att en frisör som jag i alla fall kan lita på. Men i England så har missnöjda kunder gått så långt att de stämmer sina frisörer. Give me a head with hair, long beautiful hair, shining, gleaming, steaming, flaxen, flaxen. Give me down the hair, hair, shoulder length longer, here, baby, there, mama, everywhere, daddy, daddy, hair. Varje vecka går miljontals människor till frisören för att klippa sig. Vanligtvis går allt som planerat, men blir det fel så klagar man inte utan väntar bara tålmodigt tills håret har vuxit ut igen. Tills nu. Sara som är 20 år gammal gick till sin frisör och beställde en permanent. Men några dagar senare så började stora tufsar av håret att ramla av. We were a little concerned that it may have just been stress. So I actually went to a doctor, had blood tests. They all came back negative, which meant that it must have been something else. They'd actually placed the rollers too tight on my head and put the hair too tight on them, which had caused the breakages. And I went to see the lady that actually did my hair. She took a very sort of negative attitude and didn't take any interest in me at all. Men istället för att bara sitta och vänta tills håret vuxit ut så kontaktade hon Brigitta Gaff, en advokat som specialiserar sig på att åtala hårfrisörer som förstör håret på kunderna. If you go to a doctor and ask him to do a job, for example, take out your appendix and he cuts off his leg, you wouldn't think twice about suing him. And it's exactly the same thing. That you've gone in there to ask for a haircut. Some of the haircut, the poor haircuts that I've dealt with are really bad. And I don't see why the customer shouldn't be able to sue if the hairstylist or the proprietor refuses to deal with it. Give me a head with hair, long beautiful hair, shining, gleaming, steaming, flaxen, flaxen. Brigitta har nu åtalat 70 hårfrisörer och hon har inte förlorat ett enda mål. Hon har dessutom skaffat sig ett rykte hos frisörer som numera är livrädda för att klippa fel. I don't think hairdressers should be terrified if they've got nothing to hide. And I think the professional companies, the bigger companies, they're not at all worried by all of this attention to the subject. In fact, some of them have spoken to me and have said they're actually grateful for it because they want to get rid of the bad apples too. Men somliga frisörer menar att det oftast är kunderna som inte riktigt vet hur de vill ha det. Some people they come in to you and tell you, okay, I just want to tidy up. I tidy up for them. And then they say, oh, it's still a bit long. Okay, I'll do it a little bit shorter. No, a little bit more short. And then when they finish, they look at themselves probably, they say, oh, it's too short. Men lösningen på problemet kan se ut så här. Den här datorn tillåter kunden att välja exakt vad för slags hårfrisyr hon eller han vill ha. Och när kunden har bestämt sig så trycks en papperskopia ut så att både kunden och frisören är helt överens om resultatet. Men hittills har bara ett fåtal frisörer råd med såna här datorer. Och advokaten Brigitta Gaffs kunder blir tyvärr bara fler och fler. Ja, i Sverige så blir den här typen av stämningar allt vanligare och jag kan berätta att popstjärnan Anna Nederdahl kommer att lämna in en stämningsansökan mot salong Yvonne Holm i Stockholm. Och detta efter att Annas hår började brinna när hon fick slingor lagda. Så nu blir det ärendet rättssak. Och artisten Kayo, hon syns ju numera utan ett hårstrå på huvudet i Fångarna på fortet här på TV4. Det är en frisyr som hon fick när hennes frisör av misstag brände bort allt hår efter en rak permanent.
Kayo håller på just nu att repetera en ny föreställning och om hon hinner så kommer hon hit till studion lite senare. Men vi har naturligtvis fler missnöjda kunder med oss och dessutom frisörer. Carina Perngren, välkommen. Du är väldigt snygg i håret idag. Ja. Men för 2 år sedan så vet jag att du slingade ditt hår. Sedan kunde du inte ens kamma det efteråt och du fick stora hårtussar i handen. Hur blev du bemött av din frisör när det här hände? Ja, tyvärr så var jag ju inte bemött med någon hjälp eller någonting, något stöd eller något så. Utan hon valde att skjuta ifrån sig det här istället. Vad gjorde du då? Ville du ha ut något skadestånd eller någon efterbehandling eller? Ja, först hade man väl liksom önskat att hon hade på något vis hade ställt upp då eller så. Men i och med att det inte blev det då så valde jag att ta kontakt med frisörföreningen. Och de berättade lite hur det brukade gå till i de här fallen och så då. Och sen valde jag att vända mig till Allmänna reklamationsnämnden. Och via den så fick du till slut ut hur mycket pengar då? 2000 kronor. Tyckte du att det var plåster nog på såren? Ja, det var väl en symbolisk summa kan man säga. Men det jag ville egentligen var väl kanske att hon skulle få någon form av reprimand. Eller det skulle liksom kännas att hon inte ville... Ja, ta något ansvar för vad hon verkligen utgav sig för att vara då. Du menar att hon kanske på något sätt skulle bli prickad? Ja, någonting så att det skulle kännas vid i alla fall att hon hade hanterat den här situationen himla dåligt. Mm. Och jag förstår så kan man alltså inte bli prickad om man inte är med i frisörföretagarna. Nej, Eleonor Lysell som sitter bredvid, välkommen du också. Vad hände med dig i förra året? Jag hade en permanent som blev helt fördärvad då så att håret gick av. Jag hade några centimeter kvar av det. Håret bara trillade av efter håret spolarna? Håret bara trillade av, ja visst. Så att det ser ut som blöt bomull som jag fick i handen. Så att det... Vad sa din frisör då? Hon tyckte att det var mitt eget fel. Varför skulle det vara ditt eget fel? Ja, det vet inte jag. Jag har varit där flera gånger va, så att det... Hon kände till mitt hår och visste vad jag skulle ha för någonting i det. Men hon var stressad och hade mycket kunder och jag anser att hon tog fel permanent i håret helt enkelt. Vad fick du för plåster på såren då? Ja, jag fick ju gå till reklamationsnämnden jag också och skulle få en ersättning på 2000 kronor ungefär. Men det blev ju ingenting utav det för att hon slutade och sålde sin salong så jag fick ingen ersättning överhuvudtaget. Hon gick under jord kan man säga. Ja, det kan man säga. Mm. Bredvid dig sitter Anita som är frisör i Göteborg. Även du välkommen. På din salong så blev en tjej av med allt sitt hår efter en permanent. Och nu går den kunden i peruk. Mm. Hur känns det? Inte allt. Fläckvis ramlade av efter en vecka. Men ändå hon går med peruk idag. Ja, hur kändes det när en av dina kunder råkade ut för detta? Jo, det var ju fruktansvärt och... Det var det för henne också och även för den frisören. Det var en tidigare anställd hos mig som gjorde detta. Och när hon kom tillbaka till oss då så försökte jag liksom bemöta henne då som en medmänniska och fråga vad vi kunde göra för henne. För att jag tyckte det också var fruktansvärt att det här har hänt. Och vi har erbjudit henne all vår hjälp. Vad var det för fel? Ja, jag kan inte svara på det riktigt. För att det var inte jag som utförde det. Och vi följer bruksanvisningarna som vi får från våra leverantörer. Och det är gjort i detta fallet också. Och annars är det en mycket duktig flicka som har gjort det. Så jag kan inte förklara det. Men det har ju ändå hänt någon vart på min salong. Och då tycker jag att då får ju vi ta vårt ansvar. Och vi som är med Sveriges frisörföretagare, vi har en ansvarsförsäkring. Och då får ju den träda in där. Så ditt försäkringsbolag håller nu på att reda ut saken med din kund? Ja. Men vad gör du konkret för att hjälpa henne som frisör idag? Ja, jag har sagt att vi sköter om hennes hår till hon tycker att det är friskt igen och nöjd och sådär. Och jag försöker ha kontakt med henne och prata med henne och höra hur hon mår och sådär. För att det tar ju både psykiskt och på humöret och allting liksom. Vi ska väl säga det att jag bjöd in den här tjejen som är min egen ålder, runt 30. Och hon tycker att hon ser så förskräcklig ut så att hon vågar inte visa sig i tv. Det kan man ju faktiskt förstå. Leif Olin, frisör, en känd profil inte minst i Malmö. Hur ska jag som kund någonsin kunna lita på någon frisör? Oavsett om de är med i frisörföretagarna eller inte.
Det är klart att man kan lita på en frisör som är med i frisörföretagen. Vi kan börja säga så här att i Sverige tror jag vi har den högsta standarden i världen på frisörer. Vi har alltså en väldigt jämn standard. Om du tänker på London till exempel, som var tal om här tidigare, så är det i London vissa toppar som kommer upp. Det har du kanske sett, det är Vidal Sassoon och Jingles och allt vad det heter. Och så är det i Frankrike, så är det. Så den gedigna kunskapen som de har i Sverige, den har de ingen annanstans i världen. Det här som nu Anita relaterar till, det är, man kan säga att det är ett olycksfall i arbetet. För att Anita är en otroligt duktig frisör själv, plus den här kvinnan som hjälpte henne på salongen. Medan i de andra fallen, där har det inte varit någon som var med i frisörföretagen. I och med att de inte har varit med där så har de ingen kunskap och de har heller inte tagit sitt ansvar. Okej, Leif, men vad gör jag? Jag går på gatan, ser en tjusig salong. Mm. Det står kom in och klipp dig för 100 kronor eller vad det är. Jag går in och klipper mig och så händer någonting fruktansvärt. De kanske slinter med saxen eller vad det nu kan vara. Ja. Vad är det jag ska titta efter? Ska jag fråga ut frisören hur många år? Jag. Det tycker du? Ja, det tycker jag. Därför att du går inte till vilken läkare som helst. Du går inte till vilken, nu har vi inte samma sak här va, som vi har. För att i Sverige kan man öppna en salong även om man inte är frisör. Och står där 100 kronor så rekommenderar jag inte att du går dit någon gång, Lydia. Det kan jag lova dig. Men man kan fråga frisören. Går jag till dig eller blir det mycket dyrare kan jag tänka mig. Ja, det är klart det är. Men det är ju skillnad också. Specialister på läkare, du tar ju också mycket mer, är det inte så? Det finns en rund liten skylt som de flesta frisörföretagarna har i fönstret. Den kan man ju titta efter. Mm. Okej, okay. Hans Klingvall, advokat. Hur höga skadeståndskrav kan jag förvänta mig som kund om jag blir av med allt mitt hår? För Sverige är väl inte känt för att betala så där väldigt mycket om man råkar illa ut? Ja, nej, inte när det gäller de ideella ersättningarna som handlar om personligt lidande, fysiskt eller psykiskt. Där kan man säga att internationellt är det rätt låga nivåer här i Sverige. Vi har ju ofta hört de här siffrorna som kom från anglosaxiska länder, Amerika och England, som är helt andra nivåer. Men däremot den ekonomiska ersättningen, där ska man i princip kompenseras fullt ut. Men i ett sånt här fall, gravt fall, om man har tappat håret på grund av en felbehandling, så har man alltså möjlighet att kunna vända sig till domstol och stämma frisören. Men då måste man dels kunna visa att det här håravfallet beror på just behandlingen, den här behandlingen man har blivit utsatt fått. Och sen måste man också visa att frisören har varit försumlig och inte allt för lindrig karaktär. Då gäller skadeståndsreglerna där. Och då kan man få för, man kallar för sveda och värk under den akuta tiden tills håret växer ut. För det framförallt psykiska lidande man har drabbats av. Mm. Men blir det sen ett bestående, att man får ett bestående håravfall, så ska man ha ersättning för detta också. Så är det så att all bevisbörda ligger då egentligen på mig som kund? Ja. Det är jag som måste se till att fixa läkarintyg, hårbesiktiga mitt hår till exempel och så vidare för att kunna få den här ersättningen? Ja. Och det är viktigt att man på tidigt stadium dokumenterar de skador man har, att man uppsöker läkare och får skadorna besiktade. Jag förstår. Är det här någonting som har blivit allt vanligare? För jag misstänker att tekniken går framåt även bland frisörer. Vad säger du, Leif? Jag har mycket sällan upplevt det här, ska jag tala om för dig. Om en kund kommer in till en frisör så händer det att de gråter och sådär, men mest är det av glädje. Säger du, ja. Ja. Carina och Eleonor, är ni rädda nu för tiden att gå till frisören? Nej, det skulle jag inte säga. Det tror jag inte. Du kör på och fortsätter permanent för det skulle behövas? Färga, slinga? Nej, men jag hade ju turen att ha mycket hår från början. Så att jag hade lite av. Men jag skulle kanske inte, jag skulle tänka mig för en gång extra nu. Jag kommer inte gå in kanske till vem som helst. Mm. Så jag kanske betala lite extra då. Eleonor, med ditt väldigt blonda hår så misstänker jag att du ska inte försöka dig på någon permanent på den kvaliteten. Nej, verkligen inte. Och inte med att ha haft peruk i 4 månader under den varmaste tiden när jag har jobbat nere i Spanien. Det vill jag inte göra om. Jag förstår. Hur som helst, ni kommer väl ihåg den där datorn som vi såg i det engelska reportaget alldeles nyss. Vi har en exakt likadan här i studion. Och tänk om det fanns sådana där i de flesta frisörsalonger, och kanske vi hade sluppit sådana här historier. Vem vet? Välkommen, Monica. Tack. Det här är väl egentligen lösningen på problemen när det gäller
klippa, alltså, ja, det är i och för sig både färg och allting som man kan se prov på här. I den här kan du då välja, ska säga, minst 12 frisyrer. Och har man då till exempel ett långt hår och tycker att nu ska jag gå och klippa av det här, så har du då riskfritt möjligheten att se på en dator hur du kommer att se ut. Ta bara, jag vill ha en ny look. Jag har länge funderat på om jag skulle ha långt hår. Mm. Det tar så lång tid att spara ut det. Ja, och då kan man... Ja, och mellanstadiet är inte så fint. Ja, och då kan man kika här på datorn. Nej, det är tveksamt. Så att det är som sagt ett bra hjälpmedel. Och även för frisören som får fler kunder till sig, så kan man ha den här fina kommunikationen mellan kunden och frisören. Ja, vilken fin kommunikation. Ja, det tycker jag också är det. Så får man alltså ett bra... Det här var lite mer svart hår, kan man säga. Ja, precis. Det ser inte längre hår. Du tycker det? Ja, jag tycker du ska ändra till det. Ja, jag tror att jag snaggar mig lite till. Du snaggar lite till. Ja. Men Lydia kanske vi kan titta på. Ja, kan vi titta på mig också? Vi kan kika på Lydia. Får vi se om du kommer fram här. Så här får vi se om Lydia kommer fram. Titta lite. Vi har en liten... Där kommer Lydia. Det ser ut som du nästan, Tom. Jag tycker det ser ut som Medusa. Hon ormar i huvudet. Jag tycker nog att det du har just nu är bättre. Men det här är alltså en möjlighet. Oj. Att verkligen se så att man kan göra någonting åt det. Det blir väldigt bra kvalitet ändå. Jättebra kvalitet. Och så får man då både video och kort i det här när man gör det här. Så kan man ta med sig de här fotografierna till frisören. Vad säger kunderna då? Är de nöjda? De är jätte... nöjda. Vi har verkligen fart på den här firman. Och mycket, ska jag säga, komplimanger över att vi har vågat starta det här. Vi behöver det här i Sverige. Och det här är ju väldigt stor typ i Australien, USA. Där finns det ju var och varannan frisörsalong. Så att vi då, så att säga, säljer ju både system och polaroidkamera. Så att folk kan höra det här då, frisörer i sina salonger. Nu sitter ju precis många, nu sitter säkert många frisörer och Leif bland annat här och undrar, vad kostar den här apparaten? Man säger så här, programvaran kostar 35 000. Men om du ska ha allt med tillbehör, kamera, video, printer, 200 000. Oj. Och då är det alltså inklusive programvaran. Hur många finns det då? I Sverige? Vi har det här själva, vi är generalagenter. Och sen har vi två under oss då som har det här. Och så har vi 10 frisörer på ett halvår har vi fått. Så att det är väldigt fart. Ni är 200 stycken sådana här i Sverige alltså? Nej, vi har 2 stycken som har i systemet. Så har vi 10 stycken frisörer som har då kamera, alltså en polaroidkamera. Då går man in i salongen, så tar då frisören ett foto, så får först kunden välja. Och sen skickas polaroidkortet till oss. Och vi då skickar tillbaka det och så har kunden fått. Vilka kunder är det bäst för? Vilka mest nytta utav det? Ja, jag tycker nog att det är alla åldrar hos oss faktiskt. Det är ju mest kvinnor såklart. Mm. Ja, som vågar. Men det är nog, de är riktigt långt hår helt enkelt. Det är de som tycker att nu vill jag ändra på mig bara. Det är jag trött på det här och så får man välja själv. Men det kostar väl naturligtvis som kund att komma in och få det här testat? Ja, 249 kronor. Och vad får man då? Ja, då får man en video, man får ett kvalitetsfoto. Och man får 12 frisyrer. Man kan välja mellan 500-600 frisyrer. Om man vill göra en kontaktannons kanske kan vara en bra idé. Ja, just det. Ja, det har vi inte kommit till. Men som sagt, ett bra komplement till att man ska välja. Och som sagt, var hemskt många som har gått till frisörer och ändrat det. Efter jag har liksom checkat upp det här. Vi kan väl avslöja, Tabo, hur du kommer att se ut i nästa omgång av svart eller vitt. Jag skriver kontaktannons. Ja. Ja. Då kommer ta oss ut sådär. Ja, men det där är ju fint. Kanske lite för ljust. Ja, blond. Vilken charmör, verkligen. Ska vi se på Lydia också kanske, får vi se. Jag tror det var den sista bilden faktiskt. Ja. Hur som helst, Monica, tack för att du kom hit. Tack även frisörer och andra för att ni kom hit. Ja. Tack. Allt fler och allt yngre beväpnar sig. Och på tisdag visar vi ett skakande reportage där ni får träffa såväl vapenhandlare som ungdomar som berättar om hur situationen är runt om i Sveriges förorter. Här får ni ett litet smakprov. Vad är det här för något? Det här är ett vapen som förekommer i sån här gängbråk. När man vet att någon ska märka dig, då börjar man på en sån här. För man vet inte vad du förväntar dig. Det kan vara flera stycken än en. Ja, men en sån där, då har du mer chans att försvara dig.
Hur lång tid skulle det ta för dig om du skulle vilja ha ett vapen nu, så att säga? Hur lång tid tar det för dig att få tag på ett? 5 minuter kanske. Eller 10 minuter. Ja, nu mina vänner så är det dags för ett band som i alla fall ger mig väldigt mycket nostalgikänsla. För när jag var i Köpenhamn vid ett väldigt romantiskt tillfälle så spelades den här gruppen i radio väldigt mycket med en låt som heter just Köpenhamn. Men den här gången blir det någonting annat. Det blir nämligen ingenting alls med Bo Kaspers orkester. Varsågoda! Kunna göra precis vad vi vill. Äta